Det var väldigt, väldigt dum. Den 31 oktober har du gått med på att möta mig, döden, i en casket match på There Will Be Blood 4. Du kommer att röra dig inom mina domäner och TNT. Visst är graven mörk. Visst är graven kall. Men för den som endast enfald är given är död.